Alltså, om du prompt vill veta hur jag kommer ifrån min mamma så... Jag hade egentligen tänkt spara historien till Laxforsen, men jag berättar ändå. Det var förmodligen en av de 5 eller 6 kallaste dagarna i hela mitt liv. Låter jättespännande. Den ska du definitivt spara. Tycker du? Absolut. Till dina vänner. Åh, men jag har en annan historia. Vet du vad? Inget mer prat nu, va? Okej. Okay. Då sjunger jag. Nej. Säg det till sluta. Alla, jag är på väg. Kan du sluta? Det finns ju så mycket att se. Bara sluta sjunga. Då är jag bästa platsen är där jag just är. Säg det till alla, jag är på väg. Och jag älskar varje steg jag tar. Går i solsken, ja visst, och jag är på väg. Och jag har bästa vägarna kvar. Och det bästa som finns är att träffas igen. Det spelar ingen roll när och var. Vi berättar för varandra och det känns bra. Och jag känner mig så. Snart kommer solen igen. Och den vinden som just rör min kind får mig att bli. Och är allra bäst än jag just är. För jag är på väg nu. Det är säkert. Ja, jag är på väg nu. Stanna! Hur är läget, Björnisen? Och Blutebjörnen? Jag visste inte att du hade en lillbrorsa. Rätt söt. Ja, egentligen är okay. Bara... Det var en jägare, va? Som följde efter oss. Och jag, eller vi, tänkte att vi kanske kunde liksom göra en cellis med er. Visst, två. Visst, lite cellis. Just det. Ja, och det kan vi skoja om jägaren liksom hinner ifatt oss. Så äter ni upp honom. Ja, det var så vi tänkte. Vi skakar av oss honom under glaciären. Så du tror inte han följer dem där? De är rätt fina. Jag har en idé. Det här är det knäppaste jag har varit med om. Kan du sluta trängas? Det är jag som kör. När blir det med tur då? Det är inte så lätt som det ser ut. Kolla nu hur jag gör, okej? Vi borde skaffa ett baksäte eller något. Jag ser ut som mitt jaktbyte. Säg det till Lasse.